Det där måste jag nu... Jo, tjena allihopa, jag scrollade på den här sidan där vi körde Guess Her Age-spelet. Hon är 17. Och så trycker vi next. Och då hittade jag någonting som fångar min uppmärksamhet. Och det låter inget bra när jag säger thumbnailen nu. Så att jag tar tillbaka det där. Då hittade jag någonting som lät intressant på grund av texten. Och det var Would You Rather. Men det som var så jäkla coolt här var att du måste vara 14 plus. Nu har jag tur och råkar vara över 14. Jag tycker att vi kollar vad det här är för Would You Rather-spel. Om man måste vara över 14. Would you rather eat a banana inappropriately while sitting in an auditorium, a stage or a theater? Okej. Okay. Alltså antingen sitta och äta en banan sexuellt tror jag. Det vill jag inte göra. Eller snort water from your nose. Jag tar ju hellre vatten upp i näsan. Easy peasy. Inte ens svårt. Varför är bilden på kackelackor och sånt? Would you rather tell someone your darkest secret? Eller get embarrassed on live television? Okej. Okay. Jag berättar hellre någon för någon om min djupaste hemlighet. Jag tror inte den är så jäkla djup. Easy. Varför är det här 14 plus? Kom igen nu. Ge mig något juicy. Oh, här har vi något. Would you rather meet an Instagram model eller meet a rich person? Vad ska det ge att träffa en rik människa? Vad ska det ge? Vadå, det är inte så att den här rika människan ger en pengar bara för att man träffar honom. Ladies and gentlemen. So much fun. We got him. Träffa en Instagram-modell. Det är inte så att hon blir ens flickvän bara för att man träffar henne. Hmm. Jo, tjena allihopa, Emils hjärna här. Jag märker att han har svårt att säga sitt beslut till er, så att jag antar att jag säger det åt honom. Instagram-modellen. Han väljer Instagram-modellen. Would you rather wear a snow gear in a desert eller vara naked in Antarctica? Jag skulle hellre ha en snö overall i öknen, för det kan man väl inte dö av, fast det kan man ju säkert. Dålig fråga, men det har jag heller. Ge mig något bra nu. Nu kommer den här bilden som gjorde att jag klickade, eller som var med på thumbnailen. Meet a pornstar that loves fun, similar to the one... Meet a pornstar that loves fun, similar to the one up above. Alltså hon, okej. Okay. Walk into a pool of venomous snakes that haven't eaten for a week. Okej, okay, antingen så träffar jag tjejen här uppe. Antingen träffar jag henne. Eller så går jag ner i en pool med giftiga ormar som inte har ätit på en vecka. Eller på veckor. Missar jag något i frågan eller? Ja, jag tar det första. Det tror jag inte jag är ensam om heller. Okej. Okay. Would you rather... Åh, fan vad äcklig bild. What the fuck? Det där måste jag nu... Fan vad äckligt det där såg ut. Det där kommer jag nog blurra i videon här. Äta en skål med sperma. Dricka en skål med urin. Eller go skydiving. Jag åker och fallskärmshoppar. Byt bild nu. Oh. Would you rather feed an alligator that hasn't eaten in months? Feed a wolf that is starving and is vicious? Jag tar en alligator. Alligatorer är inte så snabba. Det är krokodiler som är snabba och aggressiva har jag fått lära mig. Så jag tar alligatorn här. Thanks for taking this quiz. Have a good day. Var det här allt? Och då kommer man välja OK, bye. This quiz was weird. This quiz was whatever. This quiz was fucking weird. Let me tell you that, sir. Get out of here. Hörrni, vi måste hitta någon ny. För det här var för dåligt. Hittar ni något roligt här som jag inte väljer så får ni skriva det i kommentarerna så kan jag ta det i nästa video. Who is your hot match? Girls only. Vadå girls only? Men jag menar om att du bara kille, jag kunde ha varit gay. Eller bi. Eller bara tycka att det kan vara kul. Fuck off, jag kommer köra det här testet. Förlåt att jag har sagt fuck off så många gånger. All these need answers, need to be honest. Okej. Okay. Do I like him? Är det Zac Efron? Ja, det tycker jag.
Jag har sett någon bra film med honom. Då han var någon gammal militär, tror jag. Jag vet, den var helt okej. Nästa. Who do you like? Jag tycker alla ser ut som att de är douchebags. Jag gillar ditt namn faktiskt. Kan jag bara gå vidare? Nej, okej. Okay. Då gillar jag... Alla ser ut som douchebags! Jag vill inte köra det här spelet mer. Can I guess your gender? Ja, vi får väl se. What do you like the most? Fotboll, dansa, tennis? Vad i helvete är tennis? Jag tror de menar tennis. Ski, baseball, snowboarding. Jag gillar tennis. What are you doing at home / free time? Playing video games, hanging out with friends, bla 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 bla. Jag skulle säga hanging out with friends. Det tycker jag är ganska kul. Which mythological creature do you want to be? A unicorn, dragon? Pegasus är ganska awesome. Jag tror jag hade valt Pegasus. Fast en drake kan spruta eld. Jag tar Pegasus. Which color do you like the most? Pick 3, okej. Okay. Jag gillar blå såklart. Jag gillar svart. Och jag gillar vitt, tror jag. Okej. Okay. Pick a drink. Jag gillar ju Cola Zero, men jag gillar ju också öl. Och kaffe. Och te. Men jag skulle säga öl. Jag tycker det kan vara trevligt att ta en öl. I think you are a boy. Off, yeah. Ja, du har rätt. Jag är en pojke. Ja, det där var väl intressant. Tack så hemskt mycket för att du kollade. Märker ni att det kommer upp lite mer videor lite då och då? Inte bara söndagar, utan det kan komma en så här mitt i veckan. Vad är det för dag idag? Måndag, tisdag, onsdag, torsdag? Jag vet inte. Det kommer lite mer videor och jag tycker att det är kul. Och jag tycker att ni är kul och jag tycker att ni kommenterar kul grejer. Jag tycker ni är roliga bara. Jag tycker om er allihopa. Och prenumerera gärna om ni inte redan har gjort det. Jag tycker om sådana här typer av videor och vill att jag lägger upp ofta, så stöd det gärna genom att gilla eller prenumerera. Ha det så himla bra, så hörs vi nästa video.